Uppgift nummer ett, lös ekvationssystemet x minus 2y är lika med 4 och x plus 2y är lika med 8. Det enklaste ni kan göra med den här är att ni ska använda er med additionsmetoden. Som jag ska använda den. Aha, vad händer nu? Där då. Om jag adderar den så får jag den blir 0. Så har jag bara 2x kvar. Är lika med 12. Och den dividerar jag den med 2. Dividerar jag med 2. Så x är lika med 6. När man är klar med den så använder man substitution då. Så använd. Så här är min ettan och den andra ekvationen. Den enklaste kan man använda, etta. Vill ni komplicera saker och ting så kan ni väl använda också. Aha, det är enklare med 2. Ja just det, det är enklare med 2. Så använder jag 2. Så här är jag x plus 2y lika med 8. Då har jag 6 adder med 2y lika med 8. Subtraherar jag med 6. Där. Subtraherar med 6. Så har jag. Den här är 0. Så har jag 2i. Är lika med 8. Och då dividerar jag med 2. Dividerar jag med 2. Så har jag i är lika med 1. Så mitt svar är egentligen. X är lika med 6. Och i är lika med 1. Några elever tycker att det är svårt med addition, så jag ska lösa även med substitution. Så här är fortfarande min etta och min tvåa. Eleverna gör så här, de läser ut x där, så har jag om använd ettan, säger jag. Ett. Så har jag x minus 2y är lika med 4. Så har jag adderar man det med 2i. Adderar med 2i. Så har jag x är lika med. Den här blir 0. 4 adderar med 2i. Då har jag värde på x. Så använder jag 2. Och då jag kan inte använda samma ekvation på varandra. Så jag kan bara använda 2 nu. Så har jag x adderar med 2i. Är lika med 8. Som ni ser här att vi har redan värde på x. Här som vi pekar nu. Så jag sätter in värde på x där. Så 4 plus 2i. Är där med 2i. Är lika med 8. Så det här är jag med 4 där. Med 4 där. Med 4 till höger led också. Så har jag 4i. Är lika med 4. Dividerar jag med båda med 4. Så har jag i är lika med 1 som vi har fått innan också. Och då kan jag använda den här nu för att lösa x. Så har jag x är lika med 4 multiplicerar med 2. Adderar med 2 multiplicerar med 1. Så har jag x är lika med 6. Så det är exakt samma här. I är lika med. X är lika med. X är lika med 6 och y är lika med 1.